tror att det som har kostat mig mest är just den andliga delen av kyskheten. Alltså detta att vara ett ensamt hjärta. Eller vad. Jag vet inte riktigt hur jag ska uttrycka det. Men för vi är skapade för någon annan. Vi är liksom halva människor på ett sätt. Och när man går i kloster, då avstår man från... Jag avstår då från att ge och ta emot kärlek från en man. Och vill lämna detta utrymme åt Gud istället. Jag träffade Marta första gången 1996. Jag hade hört talas om henne. En ung tjej som gick på gymnasiet i Ulricehamn och ville bli nunna. Hon ville gå in i den strängaste av alla ordnar, Karmelitorden. Leva i tystnad, helt avskild från yttervärlden och aldrig lämna klostret. Jag är inte själv religiös, men Martas val fascinerade mig. Jag kunde inte sluta tänka på henne. Nu har hon bott i klostret i 6 år och jag ska få möjlighet att träffa henne igen. Jag skulle vilja vara överallt och hjälpa alla människor på samma gång. Det finns ju, man kan bli nästan frustrerad och se hela världens nöd och så många människor som lider, fattiga och krig och så. Och jag skulle vilja räcka till, alltså, hacka upp mig då i 1000 miljoner bitar och vara överallt. Men det går ju inte, alltså, mänskligt sett går det inte. Men då är vår tro att genom då att jag drar mig tillbaka och lever ett liv i ren tro som vi gör. Vi ser inte resultatet av vår bön. Då kan Gud handla fritt. Och då går egentligen den längtan i uppfyllelse att vara överallt. Så det blir på något sätt obegränsat.